Varmt välkommen till våra Sprillans nya digitala föreläsningar som hålls av föreningen Malmen Montessori. Pandemin som nu pågått ett år har förändrat vårt sätt att tänka och göra saker på. Dels som människor men även som skola och som föräldraförening. Därför skapar vi här ett nytt forum för att vi ska kunna fortsätta samtala kring bland annat Montessori. Och först ut denna releasevecka är något som vi kallar Montessori hela dagen. Där våra pedagoger tar med oss i hur vi som föräldrar kan tänka Montessori för våra barn och just hela dagen. Vår omvärld är ju just nu mer närvarande än någonsin med tanke på den pandemi vi befinner oss i. För att ge barnet en känsla av helhet och sammanhang och med det kärlek och respekt för den värld vi lever i arbetar vi just med Cosmic Education. I den här avslutande delen av våra föreläsningar hör vi våra pedagoger berätta om hur vi som föräldraförening och föräldrar i hemmet tillsammans just kan göra det oerhört viktiga arbetet till en naturlig del av våra barns dagar. Montessori hela dagen. Startar i det stora, och det största vi kan starta i är det oändliga universum vi bor i. För att få en känsla och koppling till existensen så behöver vi förstå hur allt hänger ihop. Montessoris vision är ju en del av den kosmiska planen. Att allt är förenat. En värld utan gränser. Ett människosläkte som är ett med kosmos, jorden och naturen. Det grundar sig på universums gemensamma ursprung och där allt är sammanlänkat. Det börjar med barnet. Maria Montessori använde olika begrepp såsom kosmisk undervisning, den kosmiska planen eller kosmisk uppgift för att beskriva hur allting hänger ihop i universum och hur allt är beroende av varandra, inte bara i nutid utan också utifrån ett historiskt perspektiv ända från universums skapelse. Maria Montessori menade att vi måste presentera universum för barnet på ett sådant sätt så att det väcker både förundran men också beundran hos barnet. Det är då barnets intelligens kan bli både hel och komplett. Det är också då som barnets nyfikenhet för att lära sprids till andra ting. När barnet får med sig en helhet och förståelsen i att allting hänger ihop. I den kosmiska planen är allt interagerat med varandra för att hjälpa barnen att förstå sammanhanget. Barnen lär sig att det som har skett hänger ihop med det som sker nu och barnen kan själva bli inspirerade att bli en del av denna helhet. Att få med sig de historiska delarna till varför saker och ting blev som de blev eller är som de är i världen ökar respekten och förståelsen för att barnet själva ska vilja bli en del av den historia som skapas just nu. Kulturen är en central roll i den kosmiska planen. Men kulturen, det är inte ett slutmål utan ett medel. Och därför kan skolan aldrig vara det enda stället där barnet möter kultur. Att utgå ifrån det stora till det lilla
när vi introducerar barnet för ett område, ger barnet en möjlighet att hitta kopplingar och få en större förståelse för det lilla. Barnet kan sätta saker och ting i ett sammanhang. Intresset för att lära kommer då att komma inifrån barnet och inte ifrån oss vuxna, när vi går från det stora till det lilla. Om barnet sedan får kunskap om till exempel en blommas delar, kommer en respekt för det levande tinget att uppstå. Barnet kommer inte längre att plocka en blomma och sedan kasta iväg den. Om barnet får kunskap om fjärilens delar och livscykel, kommer barnet att se på en fjäril med både beundran och med respekt. Vikten av att värna om naturen, men också att förstå sin egna del, är viktigt i den kosmiska planen. Men den kosmiska planen handlar om mer än att presentera olika saker eller ämnen för barnen. Det handlar om hur vi vuxna möter barnen. Om ett barn möts med både kärlek och trygghet och får känna det, då skapar det förutsättningar för vetgiriga barn som kommer samarbeta med andra världen över. Montessori, och ur den kosmiska planen så kommer världsfreden. Montessoris vision är på en upphöjd mänsklighet. En värld utan nationsgränser. En värld där fred, en världsfred som handlar om att inte avsluta krig, utan en värld där krig aldrig påbörjas. I den här världsfreden så har vi världsmedborgaren. Montessori skrev och pratade en del om världsmedborgaren, mest om vem världsmedborgaren inte var. Men vad man kan få fram är ju att världsmedborgaren är ju en generös, vidsynt, själslig, altruistisk och klarsynt person. Och dessa karaktärsdrag är ju, skapar ju den helheten och hjälper människan. I alla fall. Ja, då. Det lilla barnet. Det lilla, lilla barnet som föds och växer upp har en förkärlek till ett utforskande av en nyfikenhet av sin omgivning som vill förkovra allt runt omkring dem. Det lilla barnet som sitter i gräset ser humlan på blomman. Det lilla barnet använder syn och hörsel. Medan det äldre barnet tittar närmare på humlan och undrar, vad är det för gula små bitar som sitter på deras ben? Och ur detta kommer frågor som där barnet vill ha förklaringar till allt. Lite att förklaringar hur allting hänger ihop i världen. Och de kommer till oss. Och det är vi vuxna. Hur svarar vi dem då? Ska vi servera ett svar? Eller hjälper vi dem att hitta ett svar på sin eget sätt? Det är ju vi vuxna och vi föräldrar som stöttar barnet genom observationer och den förberedda miljön. Vi ger barnet verktyg i kampen om att erövra sig själva, att utveckla sin personlighet för att då kunna bli den här världsmedborgaren som kan agera utifrån den kosmiska visionen och utveckla mänskligheten. Vi behöver börja tidigt. I alla fall, vi behöver börja tidigt med de som känner barnen bäst. Och det är ju föräldrarna. Skolan kan hjälpa till med teori och flera olika ämnen. Men det är familjen och föräldrarna som kopplar barnet till samhället och till verkligheten. Genom utflykter, att hitta på, att göra saker. Att träna på det verkliga livet. Och det är ju så här vi får ihop det, att barnet hittar sitt sammanhang i det lilla för att sedan se hur allt hänger ihop.
Hej och välkomna till Soffpratet. Jag heter Rebecka och med mig sitter Mikael, Agneta och Thomas. Välkomna. Tack. Tackar. Vi ska prata lite grann utifrån den kosmiska planen och resonera lite kring vad det här innebär för våra barn och våra ungdomar. I den kosmiska planen så pratade vi lite grann om det här med att se sammanhang. Och jag tänkte börja med att ställa frågan till er här i soffan. Hur ser ni kring det här med att se sammanhang? Jag tänker att sammanhang, det handlar om att alltså, tydliggöra ett större sammanhang för våra barn och ungdomar. Mina elever på högstadiet, de ingår i massa olika typer av sammanhang. Sammanhang, kompissammanhang och familjesammanhang och så ett sammanhang i skolan. Men sen handlar det framförallt om det här världssammanhanget. Och där tänker jag att en stor uppgift med både som lärare och som förälder handlar om att faktiskt öppna upp det och prata om det. Så tänker jag. Det är ju det är väl familjens eller föräldrarnas främsta uppdrag är ju att koppla barnet till verkligheten som barnet kommer möta utifrån alltså sin ålder och sina färdigheter. Vad är relevant och relevant för barnet att möta den situationen? Och hur kan de känna sig en del av samhället? Hur påverkar jag? Hur bidrar jag? Mm. Agneta, hur ser det ut för de yngre barnen? Alltså jag tänker först och främst det här att det lilla unga barnet är ju med och skapar sig själv först om man kan uttrycka sig så. Och när det väl börjar växa upp så skapar de sig ett samspel med andra. Och i det då får man ju hjälpa dem att se ett sammanhang. Det kan ju vara sammanhang ute i skogen. Till exempel att man ser vad sitta på den lilla myran och vad myran bygger upp och vad man kan lära sig av myrstacken. Det kan vara att man sår ett frö hemma och visar på att det här lilla gräsfröet har väldigt stor betydelse för människan. För det här gräsfröet växer upp och blir till mat, till djur och sen så vidare med det. Så det finns många exempel på att se sammanhang. Och det som är det allra viktigaste tycker jag i tidig ålder, det är ju att alla barn får lära sig att de är superviktiga. Så de är här, de har kommit till våran värld för att utföra någonting. Att varje människa är unik och det här kan jag och det här ska jag göra. Det jag gör idag och inför framtiden. Att man kan få dem att förstå redan i tidig ålder ett framtidsperspektiv att här är jag, nu ska jag göra det här och det här kan jag. Mm. Och det var ju det Montessori ville, hon såg den här potentialen i mänskligheten. Att vara att hon såg ju också människan som lite över alltså resten av världen, att vi som mänsklighet är med och designar. För hon såg ju påverkan människan hade på natur och alltihopa. Mm. Och det här att bli ett, att vi ska kunna vad ska vi säga, att vi är ju fruktansvärt bra på teknologi och det utvecklas. Men jag menar, någonstans måste vi komma upp själsligt i detta också. Och det är det här vi då ska koppla, alltså från kosmos och ner till minsta atom. Alltså hitta vår del i det när vi lever i symbios med alltihopa. Mm. Och det är väl också då man tänker på tacksamhet. Att barnet får lära sig helt enkelt att känna tacksamhet inför att den har kommit till våran fina värld. Och då är det faktiskt någonting man kan lära sig och det lär man sig både i skolan men föräldrarna har ju en stor del i det tycker jag. Att lära barnen att känna tacksamhet för allt det som vi har. Jag tänker också att någonting som jag pratar med min lite äldre elever om men även med mina barn hemma handlar ju om att förstå sin omgivning och förstå att man är en del av allting annat som händer. Jag brukar ta exemplet med att leva i en demokrati är i princip det mest jobbiga du kan göra. För att det innebär att man måste förstå att i en demokrati så kan då får man liksom tänka det kommer finnas andra människor som tycker något annat än vad jag tycker. Och att det är okej.
Och har man inte förstått det så kommer det bli frustration kring att alla håller inte med mig och alla, jag förstår inte varför de tänker som de tänker. Och så här. Och det måste man inte göra, man måste förstå att det är okej att tänka något annat. Och det tänker jag också är en stor del av att se sig själv i ett sammanhang. Liksom. Det handlar inte bara om jag, utan det handlar om jag i förhållande till resten av världen. Mm. Mm. Tack så mycket. Jag tänkte att vi skulle gå över till att prata lite om en central del som är kulturen. Och då tänkte jag börja med att öppna upp lite kring vilken kultur möter barnen idag? Om jag börjar med min åldersgrupp då på högstadiet, så tänker jag att det spretar väldigt, väldigt mycket. Det ser väldigt, väldigt olika ut. Jag menar, jag upplever att jag har ungdomar som får sitt kulturutbud från Paradise Hotel och TikTok. Och sen har man andra elever som har andra typer av kulturutbud. Det kan handla om scouterna, det kan handla om olika musikstilar och sådär. Och jag tänker att mitt jobb som vuxen eller som lärare eller förälder handlar om att återigen då öppna upp diskussionen kring vad är det den här kulturen, på vilket sätt påverkar den här kulturen med när det gäller normer, när det gäller språkbruk, när det gäller alltså mitt sätt att vara i världen. Och då kan vi göra, jag menar, vi i skolan kan analysera allt från låttexter till att titta på normer i Paradise Hotel eller sådär. Men jag tänker återigen handlar det om, för mig som vuxen i hemmiljö, så handlar det om att öppna upp, att faktiskt prata med mina barn om att det är så här kan det se ut och så här tänker en del. Och att det är viktigt att så ett frö att man är okej oavsett i vilken typ av sammanhang man befinner sig. Liksom. Jo, för det är ju vi som föräldrar som får dra det här, som du säger, det här samtalet. Att vad de möter i populärkulturen, vad är verkligt, vad är inte verkligt. Vi pratar ju tv-spel, vi pratar YouTube. Och, alltså, de får in allting detta. Och det effektivaste sättet att komma in är ju att vara med de här barnen. Och det är det här ansvar och skyldighet. Hur mycket ansvar ger vi barnen när vi släpper någonting helt fritt? Mm. Det jag kan se, eftersom jag, nu har jag ju, jag är ju också förälder, men jag är ju förälder till ganska så mycket äldre. Så jag kunde vara förälder till er som sitter här. Så det var ju ett tag sedan jag tänkte som förälder på det. I och för sig jag är barnbarn, men de barn jag tänker på som jag har i skolan, de som kommer till mig i förskoleklass, de är ju 6 år. Och det är ju då det öppnar sig för att våga se på världen, att se, men att man där då är, visar mycket verklighet, fakta. Sen är de ju då, alltså faktakultur, de ser på, vi ser på filmer, vi pratar om det. Och så, å andra sidan så är de här yngre precis på gång att börja lära sig att läsa. Och det är faktiskt väldigt härligt att se, för att det blir den här bokkulturen, litteratur, alltså att läsa. Det är något stort för 6- och 7-åringar. Sen har vi pratat lite grann om vad nog du och jag, Thomas, om här med finkultur och fullkultur. Att serietidningar till exempel tillhörde det fullkultur innan, men som nu är helt accepterat för våra barn, de här yngre barnen, att läsa, och de lär sig jättebra. Samtidigt som man tänker på i hemmiljö, jag hör ju när vi har måndagsprat och så, vad har ni gjort? Jag har suttit och sett på film hela helgen. Och det är inte så roligt kanske att höra. Jag har suttit och spelat spel hela helgen. Har du inte varit ute? Nej. Så att det kan jag tycka att man som förälder ska vara. Att barnen ska få växa upp med att blanda de här olika sakerna. Med litteratur, filmer och spel. Och så veta vad de gör helt enkelt. Jo, för det är hur man konsumerar kulturen. Du kan ju vara aktiv, då tänker jag ju på en bok till exempel. Passiv, då tittar vi på en film till exempel. Alltså, var är det? Var får du jobba? Var får du träna ditt sinne, dina sinnen till exempel? Kreativa sinnen, det gör du när du läser en bok. Då bygger du upp den här världen i ditt huvud. Mm. Jag tänker också det som du är inne på lite, att det handlar för våran del som vuxna, så handlar det om att öppna upp. Vi behöver nästan inte prata om olika typer av kultur som bra eller dålig, eller även i diskussionerna med våra barn och ungdomar, alltså att förbjuda och inte förbjuda. Det handlar kanske inte så mycket om det, utan det handlar om att öppna upp för en förståelse och för att allting kanske inte är
ja, men bara för att man har sett någonting på TikTok så är det inte, betyder inte det att det är sant. Det är sant. Mm. Utan det handlar om att ge perspektiv och det handlar om att våga ta de samtalen. Och då måste man vara lite påläst som förälder och som pedagog och lärare med. Liksom. Mm. Att vi inte bara köper allt vi läser och hör hela tiden utan att vi vågar ha konstruktiva diskussioner kring det. Mm. Jag kan också tänka, jag tycker att det är ett bra uttryck det här liksom att prata med barnen och inte till era barn eller till barnen. Och lyssna och så alltid svara på frågan varför kommer. Mm. Så kommer man in i ett fint sammanhang med sina barn, tror jag, i ett samtal. Framförallt tänker jag att det handlar om tid också. Mm. Att det lilla barnet på skogspromenaden får bestämma takten rent fysiskt med sina korta ben. Men också att man väntar in när barnet hittar en blomma eller en myra som du pratade om, Agneta. Och för det äldre barnet så tänker jag att det kan handla om att ge tid där också. Eller att hjälpa barnet eller ungdomen att lyfta blicken och faktiskt se kulturen vi har runt omkring oss som en del av vårt kulturarv. Mm. Och det behöver man inte åka iväg till Thailand för, utan man kan ta en promenad i sin hemtrakt eller i någon av våra vackra naturområden. Inom den frågan också, det här med aspekten, så just det här att man, om man vågar prata med små barn om små saker och får ett förtroende, så kommer de när de blir äldre våga prata om de lite större och svåra sakerna. Mm. Det är någonting som jag tycker man ska tänka på också. Som förälder och även jag som lärare, att man har ett samtal med barnen. Jag säger tack till er i soffan. Vad spännande det har varit för mig att få höra era tankar och funderingar kring detta. Och till er som har tittat säger vi tack och hej! Tack och hej!